Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag skulle gå igenom andragradsfunktioner och nollställen. Vi vill titta på hur, så länge vi vet vad är nollställen, så hur kan vi hitta andragradsfunktioner? Men i 2a, 2b och 2c så har ni lärt er att hitta funktioner. Om ni vet tre punkter till exempel. Så ni letade efter så här. A, y är lika med ax upphöjt till 2. A där med bx. A där med c. Så länge ni har x sub 1. Y sub 1. X sub 2. Y sub 2. Och sen x sub 3. Y sub 3. Tre punkter. Men den här gången så ni kan också leta efter, och ni gjorde det också i matte 2, att om vi har y är lika med k och vi har x är där med a, sen x är där med b. De här a och b är, det kallas nollställena. Och då kan man leta efter ekvationer då. Ska visa hur det förhåller sig i graf som ni har i er bok. Här kan ni se att jag har nollställen negativ 1 och 5. Och skriver man den i faktorform så får man den här som ni ser här. Blir det negativ 5 och 1. Jag ska förklara lite senare. Men jag ska bara titta, vad händer då om jag klickar det H av X och den blåa. Som ni ser här kanske är att den ändrar inte nollställena. Men vi har 0,5 utanför där som är konstant. Så det är därför att det blev en halv mindre på något sätt. Så vi hade 5 där och då, nu har vi 2,5. Titta på den här då, så har vi en fjärdedel mindre, om man säger så. Den här, här nu då, det blir 1,25. Så det beror på vad som finns utanför. Det påverkar bara den här x-axeln, där de korsar x-axeln. Y-axeln. Men, om jag kan ta fram den här nu då, min graf här. Jag har en graf här som just nu ser ni att k, det beror på vilken k där, här. Och här är min k, det beror på om det blir för mycket, ser ni, mindre och mindre och mindre. Och sen om det är negativt så ändrar det också. Men den aldrig kommer ifrån den här nollställena. Så om man går tillbaka till minne då, den här, så länge ni vet vad är nollställena, så ni kan använda den här. Och sen om ni vet vad är c, alltså den, var den korsar, när x är lika med 0, var funktionen skär i axeln, så ni kan lösa eran. Det finns ett exempel i eran bok, skulle vi titta på det också. Så i eran bok så har ni den här figuren. Vet ni att nollställena så har vi k. Och det blir med här, den här, så har vi x är lika med negativ 1. Det vill säga x är därmed 1 är lika med 0. Så det blir x är där med 1. Eller bara omvänt tecken bara. Och här har vi x är där med, är lika med 3. Så har vi x sub 3 med 3 är lika med 0. Så har vi x sub 3 med 3 är lika. För att läsa om k-värde så kan vi använda den här. 0 och negativ 6. Så har vi negativ 6 är lika med k.
k multiplicerar 0 plus 1. Har vi 0, så det är med 3. Så har vi negativ 3k, är lika med negativ 6. Dividerar med 3, dividerat med negativ 3. Så har vi k är lika med 2. Så den här funktionen har y är lika med 2 multiplicerat med x plus 1. X subtraherar med 3. Jag ser också, det spelar ingen roll var ligger den. Ni kan lika gärna använda den också. Kan prova sen. Att man kan använda den här punkten istället. Vad blir det? Negativ 1 och negativ 8. Kan vi göra. Så har vi 2 multiplicerar med den här då. X upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Alltså den. Sen har vi addar med x. Och sen subtraherar med 3. Så har vi 2x upphöjt till 2. Sen adderar den här. Så har vi negativ 2. Så har vi negativ 4x. Negativ 2. X multiplicerar med 2. Och negativ 4x subtraherar med negativ 6. Som sagt, vi kan prova den här. Jag kanske kan skriva i den här. Vi ska leta efter k-värde genom att använda den här. Vi har 0. Nej, vad sa jag? 1 och negativ 8. Så har vi negativ 8 är lika med k. Multiplicerar med 1. Addera med 1. Och sen har vi negativ 1 subtraherar med 3. Så har vi negativ 4k. Det här är 2. Det här är negativ 2. Så 2 multiplicerar med negativ 2 är negativ 4. Negativ 8 dividerar med negativ 4. Negativ 4. Så är k är lika med 2. Så det är okej. Ni kan använda vilken punkt som helst. Den punkten om ni vill. Den punkten om ni vill, så länge lite exaktare. Exakta punkten så att det blir lättare för er att se. Jo, jag hoppas att ni har lärt er lite. Och jag ska gå igenom två exempel som ni har i boken. Och sen fortsätter jag att läsa de uppgifterna. Vi ses då.